brukar man köra någon lusk? Ja, det gör man. Eller jag gör det. Jag har gjort det länge nu, i flera år faktiskt. Det funkar bra för min del i alla fall. Nu när du kör tvåtakt, har du sadlat upp eller sadlat ner? Upp nu! 150 kubik blir det va? Från ja. 250 till 300 nu. Hur är det med handen? Är det fräscht? Ja, men lite bättre är det. Rörligheten har blivit lite bättre jämfört med förra året. Men styrkan är väl lite försämrad fortfarande då, men de sa ju 1,5 år att rörligheten, sen skulle det väl bli så bra som det kan det bli då. Är det bättre nu? Ja, jajamän. Jag har varit lite småsjuk i vinter och sådär. Jag tänkte att jag skulle ta det lite lugnt efter Renneslätt där. Sen blev jag sjuk efter nyår där, och sen hade jag corona för några veckor sen, så jag körde allt på samma gång där, så nu är vi friska. Är du pigg på säsongen? Ja, det tycker jag. Det ska bli kul faktiskt. Kör SM och långloppen. Förhoppningsvis kör vi några VM där i slutet på sommaren. Och du kanske 60? Ja, det vet jag inte. Jag får se lite. Planen var ju förra året att jag skulle köra, men jag hade svårt med just med handen där att köra flera dagar i sträck då. Och det är inget som jag har prövat igen, så jag får väl se lite hur det går. Du har hållit på några år? Ja. Vad är det? Sen jag var 4. Är det USM som gäller? Ja, på långlopp. USM 2. Och nu satsar du på? Ja, toppen. Du där med sten och sånt, det kan du va? Ja, känner mig ganska trygg med sten. Där kommer sand och sånt här. Det är ju, passar väl också, men jag är bäst på sten. Hur var det här då? Håligt, vassa kanter, men kul var det. Känslan inför starten då? Jo, det är bra. Var du ute och kollade på banan, ser fint ut. Vad är ditt bästa underlag då? Ja, det har väl varit mycket sand, men svårt att säga. Jag vill leta allt möjligt nu, men jag tycker om det i alla fall. Vad är satsningen? Ja, det är ju Enduro SM som gäller. Vad har du för några meriter? Ja, juniors SM-silver då, nu förra året. Så det var ju kul. Jag har kört enduro i 2 år nu. Så. Har du bakgrund som? Ja, jag har kört cross. Sen jag var liten, så det, ja, det var där. Vad gjorde att du valde om? Ja, jag vet inte. Alltså, det är mycket mer åkning och jag bara tyckte det var roligt liksom, så det blev så. Kändes det bättre? Är det håligt? Vad säger farsan till dig? Nej, han tycker inte jag kör något bra. Nej, jag skojar. Det går jättebra. Men det kan ju alltid gå bättre. Du väljer efter ett alfa cross. Ja, det är ingen cross nu sett. Nej, men sen när det gäller. Ja, jag vet inte. Du har bestämt dig? Nej. Armin kör bra. Ja, det är roligt. Det är bara att mata på. De nya sträckningarna är lite tunga, så ja, men jag tror på det. Det är bara att köra på. Du har kondition för det? Hoppas det. Jag har kört 2 varv nu, så sista nu. Hur ligger du till då? Det vet jag inte. Det är inte så viktigt. Nej, egentligen inte. Det roliga är att få köra, att man kan ha sådana här tävlingar. Hur går det? Sådär. Hittar inget flyt. Hur är banan? Fin. Lite spårig på sina ställen, men det är lite nytt va? Ja, väldigt mycket nytt. Går det hålla fart här? Ganska bra. Är det mer fight? Försöker hänga på, men blir som det blir. Vad har varit roligast att ha kört? Den här tror jag. Lite mindre med sten. Ja, mer raker och mer hål. Har stubbar någonstans? Ja, lite borta i det nydragna. Är det cross eller enduro du kör? Nej, jag satsar mest på crossen. Men är det inte lite häftigt att komma i en sväng för folk och få improvisera lite och sådär? Jo, det är bra. Är det cross eller enduro? Ja, enduro. Det hela slanten? Ja. Hur har gått här i klubben? Ja, jag har bara kört 2 tävlingar med den här då, så att det har gått sådär. Så jäkla roligt att köra fort. Vad är bästa underlaget för det då? Ja, sten och rötter tycker jag, och grus. Har du nervöst pressat något? Ja då, för fan. Vad säger du om årets cup?
Ja, det har väl funkat hyfsat bra. Skövde gick väl inte jättebra, hade väldigt problem med kramp och lite så, fick inte till flyt, men sista i Karlsborg funkar bra. I totalen har du chans att plocka lite nu? Ja, jag tror det är lite möjligt att stiga upp lite. Har du kollat spåren här? Ja, jag kollar lite, ser fint ut. Är det som hemma vid? Ja, nästan. Rätt så lika i alla fall. Ja, sladdar du, Oskar? Varför har du snöre? Ja, så att det försvinner. Är du snabb, Oskar? Har du kört på någon stubbe då? Ja, du gillar stubbar, va? Ja, djupa spår. Du har varit med några år i leken? Ja, några har jag varit med alls. Det har jag. Vad gäller nu i era UVSM? Stora SM eller? Stora SM blir det. Och sen lite varvlopp och så testa på lite EM också. Spännande. Ja, det blir spännande. Tränar mycket? Ja, nu börjar träningen. Det har varit lite segt nu, men börjar komma igång. Kuppen här då? Karlsborg gick det bra. Trea junior på 11 totalt. Sen har jag haft lite otur. De andra har varit sjuk och Falköping så la jag mig på värsta ledstället på hela banan, så tänkte jag kan lika gärna skit i det. Är du frisk från skador? Ja, det är jag. Jag har varit lite? Ja, jag kraschade ju för ett år sedan här. Ganska exakt ett år sedan. Jag bröt i handleden på. Men annars har jag klarat mig bra. Tar du försiktigt idag? Ska jag göra. Hur är det att starta? Är det startfel så här? Är det stressat? Nej, fokusera på mitt bara så. Hur har du kört på 20 minuter i morse. Du har inte en med dig? Nej, nu är jag ensam med Kawasaki idag. Men det blir kul. Har du varit och kikat? Ja, jag har varit uppe och kikat en del och det är väldigt håligt. Och ganska mjukt. Mycket nydraget också, men det ska bli lite kul att köra här idag. Långt fram i startledet nu då? Ja, det är roligt att starta med de stamma grabbarna. Det är farligt att man hänger på lite hårt. Ja, det får kramp i underarmarna om man hänger på så mycket, men jag försöker värma upp dem där. Du var inte med i startlistan, Kasper? Nej, jag var något sen på anmälan där. Jag tror jag var kanske 10 minuter innan det stängde, så han var för snabb med att trycka ut listorna. Jag var inte orolig att missa fighten. Ja, nej, det var väl ingen tvivl. Så jag trodde det var torsdagen faktiskt, som sagt, dålig koll. Men nu har du någon bakom dig där? Ja, den där. Han är ju van att ligga bakom mig, så det är ju lugnt. Det har inte varit alltså. Ja, nästan. Nej då, det har varit tvärtom, men vi får se hur länge jag ska försöka göra vad jag kan för att ha honom bakom. Känslan sekunder före start. Ja, men det är alltid lite stelt och spänt, men ja, det är bara att komma igång så är vi igång sen. Ett gäng bakom. Det kan man säga. Nu är ju Bengtsson här idag också, så vi får. Ja, det är bara att hänga i helt Sittar enkelt. Sittar man bakåt någon gång? Nej, det får man inte göra. Fokus framåt. Hur var det att köra här? Det var svårt, men det var roligt. Nu ska vi titta på den värstingen snart här då. Ja, det ska bli spännande att se hur de tar sig igenom. Hur är det motionskampen där bland damerna? Jo, det är ganska tajt. Förra helgen gick det väl lite bättre än den gången, så det var fler tjejer också. Inom motocrossen så tänker jag väl kanske att jag ska satsa på DM för att få wildcardet till SM i år. Thank you.
tekniken att köra i de här stalpen och hålorna? Ja, det gäller ju att vara lätt framhjul. Och ja, driv hela tiden. När det är sådär en 10 stycken i rad? Ja, det är svårt tycker jag. Det är lite läskigt om man hamnar fel i dem, men om det går bra så är det kul. Ny seger? Ja, gick bra. Var det någon konkurrent? Alltså jag har faktiskt ingen aning, för jag kollar inte tiderna, men där är väl alltid när Ella med. Du visste att du skulle vinna ändå kanske? Nej, men jag går ju alltid för seger. Men... Annars framöver nu då? Det är bara en cup kvar? Ja, det är det. Sen kommer det snart allvar? Ja, då blir det SM sen. Börja med Tibro? Japp. Har du några förhoppningar inför stora SM? Ja. Jag har väl att komma på pallen, men sen är det väl såklart att vinna också. Men i alla fall komma på pallen. Har du ökat träningsdosen? Ja, det är väl lite. Det börjar väl bli mer hojåkning sen ju närmare det blir sen. Vad är du finslipad på mest? Och det är väl styrkan liksom i armar och allting sånt. Och sen komma in på hojen då, mera. Och på första plats från Linnea Åkesson, också från Det är inte nog med att du vinner. De säger att du är värst här uppe på hoppet. Ja. Ja, eller det var inte meningen att landa så som jag gjorde, men tanken var att hoppa, landa i en håla lite längre bort, men jag landade väldigt dumt. Men det gick bra. Du körde 5 varv, berätta. 5 varv, ja. Börjar med mycket pump i armarna som vanligt liksom, men försöker bara tänka bort den och går ut ganska tidigt andra varvet och lyckas köra rätt så okej okay, andra varvet och det släpper lite i armarna sen och sen har jag bara försöka måta på och men det var jävligt tufft. Motståndet där? Det var bra. Jag har kollat så mycket på tiden, jag kollar mest på mina egna tider så jag vet inte riktigt hur det är. Jag tror jag har vunnit i alla fall. Men, så det kändes bra med tiden, det var ganska jämna alltså. Hur beter man sig i de här potthålen då? Det är ju... Potthålen är ju lite utformade efter de som har kört på månen. Så det är bara att försöka ha lite mer speed och försöka hoppa över dem där. Och ligga lite på kanterna och sådär, men det är svårt. Men om det är 5-6 stycken jag har? Precis, det är bara att försöka lita på fjärringen. Är du nöjd med honom, ser du? Ja, jag och Tommy Arch Suspension håller på att testa ut VP-fjädring till Honda. Så det verkar funka jättebra. Ja, det verkar vara en melodi. Ja, det verkar flytta på bra. Hur var det mellan tränarna idag? Ja, jag körde inte in i trä i alla fall, men jag är inte så nöjd idag. Jag vet inte. Jag fick ingen flyt alls här ute. Det var så jäkla hålet och fjädringen tyckte inte jag fungerade, men det är ingen ursäkt. Jag körde dåligt idag. Det är synd. Det var väldigt olika banor, va? Ja, jätteolika. Allt ifrån stelflutet till så här sönderkört och hålet. Vad tror du i kroppen nu då när han gick på mig då? Antingen så leder jag eller så ligger jag tvåa. Så det kommer bli spännande i Tidaholm, det kommer avgöras där. Du får räkna bort den då? Ja, det gjorde jag ju sist. Så ja, det blir spännande i Tidaholm. Är man trött här? Ja, nu är jag helt slut. Det var så jäkla jobbigt alltså. Nu har du ju tränat 4-5 gånger i år. Ja, precis. Nu ser du ju formen börja komma nu. Det var ju det jag sa där i Falköping. Men är det juniorseger då? Nej, tvåa tror jag. Jag körde jag och mamma nu på sista sträckan. Jag låg trea länge. Det är besvärligt var det? Ja, det var tufft var det. Det var riktigt stötigt hela sträckan liksom. Det var knappt någonstans man kunde sätta sig ner och vila lite. Det har varit en tuff tävling idag. Var det
Ja, för jag tänkte så här, fan, det var ju... Ja, det var håligt i alla kurvor så det var svårt att få med farten tycker jag. Men en del kurvor var ganska tajta. En var lite för tajt så jag drog huvudet rätt i trädet och slog bort skärmen på hjälmen. Jag drog ju kul lite. Ja, det får jag göra. Ja, precis. Då siktar vi på vinst. Men Freeman kan nog bli farlig där. Det är hans hemmabana. Du, inför sista där så var Lukas 3 och du var 2 här. Ja. Vad hände? Orken tog slut. Totalt. Gjorde det. Ja, men rätt så bra. Tävlingen då. Bättre än jag trodde. Jag hade inte så jättebra uppladdning med att vara sjuk hela veckan. Men... Har du kört in hojen nu då? Ja, nu har jag kört in den. Är det ovant? Ja, för fan. Jag är trött men det var kul. Det var det. Men du är bra med sådana här hörlar va? Nej, jag vet inte fan. Inte sådana här totalkanter. Men det var skoj. Det var så jävla svårt in i skogen bara med alla rötter och sådana här kanter. Det är en ja, det var jättefint ändå. Men jag åker och tittar på framskärmen hela tiden och åker samma hela tiden. Det var kul. Det var rätt så fint var det. Det var rätt mycket nydraget där som jag aldrig har kört innan. Jag vet inte om de körde SM eller något där. För något år sedan, men då körde inte jag. Men det var kul var det. 300 vekan där. Ja, det gick bra. Det är lite vassbar ibland, men jag har kommit in i det med och med. Så det... Jag ser bara fram emot att få av dubbdäcken nu. Det hade varit skönt. Då blev en andra plats. Ja, här blev det. Oskar körde jäkligt snabbt. Hängde inte riktigt med. Jag tror jag var... Jag vet inte om det var snabbast första sträckan, men sen drog han på som fan där. Nej, du hade koll på hans tid den här tiden? Nej, jag kollade faktiskt inte så mycket. Jag försökte bara köra mitt race och rulla på lite lugnt och ja, som sagt komma in i det lite grann. Handerna? Ja, helt okej. Okay. Körde i träd. Det tar han ut då? Ja, nu ser han ut så här. Så det... det blir nog bra. Var tog du nu då? Ja, nu kör jag här liksom. Det gick bra tycker jag. Ja, nu är det igång alltså. Nu är det ja. En paus längre. Nej, jag tror inte det. Planen är att jag ska åka och köra tyska mästerskapen 5 mars. Så det är skönt att få en tävling nu. Sen vet jag inte om jag kör Tidaholm med då. Får du med dig Oskar något eller? Ja, han har slått i foten men annars skulle han kört här också. Så jag ska försöka få med han. Och svärfar för mig. Ja, nu får du gå upp här. Ja, det ska jag göra. Bra gjort. Tack, tack. Några ord om dagen? Stökigt skulle jag säga. Det var svåråkt. Väldigt svår år faktiskt, men jag är skitnöjd som sagt. Inga konstigheter. Det var kul var det. Inga tröja i vägen? Jo, jag körde in i... Ja, båda två lyckas jag krama in. Så det var väldigt nära ibland. Men som sagt, sjukt kul, jobbigt. Riktigt bra träning liksom. Och inga konstigheter hela dagen. Åker tid av något då? Det gör vi nog. Det är lite mer sten där. Ja, då får vi vara lite lugnare på gasen kanske. Satsningen är ju tänkt att jag ska gå en trailer till EM, men jag vet inte hur det går. Det blev bara påtänkt lite sent alltihop på det här, så det är inte så många anmälda. Men sista anmälningsdag var den 14:e i andra nu, så vi får se hur många det blir. Och blir det inte det vet jag inte riktigt vad som händer. Men det är ju några träningsläger som Kalle Bjerkert har planerat in och sen ska vi åka på några VM och så.
Vi får se helt enkelt. Du ser fram emot resultatet? Ja, det gör jag. Absolut. Det är kul att vi har fått med så många som åker VM också. Så liksom, vi behöver nästan tänka på den satsningen också. Vi ska hjälpa dem, stötta dem. Vi har ju gjort så att de har kommit dit i alla fall. Eller vi. De har gjort det naturligtvis själva, men det kan vara kul att följa upp den satsningen. Ja, Max och Albert kommer att köra mot det nu. Ja, det är det ju, men sen är det ju även Ljungström och Max Erlandsson och sen har vi ju Micke Persson. Så vi är ju ett gäng där. Gratulerar till en ny seger. Tack så mycket. Ja, det har gått bra. Men du, det är inte första segern. Du har lite andra tillbaka här. SM och sånt där, va? Ja, SM har jag ju vunnit en gång och jag har vunnit junior-SM och jag har vunnit veteran-RM. Sen var du väl tvåa från Kåsa också? Ja, jag har tvåa och trea och femma och fyra och många bra placeringar på Kåsa. Så du har inte tröttnat på detta? Nej, jag har inte gjort. Kärleken till sporten finns ju liksom och det är ju ett väldigt bra sätt att hålla igång kroppen, så är det ju. Tar det emot något? Ja, det tar emot lite grann, men man backar av och sen som idag när det blir väldigt, väldigt håligt och det blir vassa kanter och då känner jag att då får man köra med lite marginal och då, ja, hitta ett tempo som håller och hålla i det liksom. Ja, kramp första varvet blir det när det blir sånt här. Det blir för stalpigt och för kurvigt liksom och hela tiden jobba. Och då, när man inte kör så mycket längre, då blir det stumma armar. Är det att jobba några dagar efter sen då? Ja, men det går bra. Det är inga problem så. Jag håller igång ganska bra med fys och jag åker längdskidor och sådär och kroppen svarar bra. Men jag kör ju alldeles för lite, så det är det som... Får du prata med Toresson? Jag pratade med Toresson och vi hade ganska bra... Jag gjorde ett ryck på första två varven och sen körde han lite bättre på de sista två. Men det blev någon minut tror jag emellan. Har du några planer inför säsongen? Nej, inga planer alls. Jag ska försöka köra sista nu kanske på vinterkuppen och sen får vi se. Vi har ju ett SM i Tibro i april. Kanske man gör start där, jag vet inte. Vi får se. Känner sig fram. Men inga större satsningar, nej. Det har varit bra flyt för den här serien. Ja, gått som det ska. Seger varje tävling? Nej, inte första i Falköping. Då körde jag bort mig lite grann, men det blev två. Men annars har gått bra. Som elitmotionär tränar man mycket? Ja, på cykel. Hur var dagens bana då? Fin, bra flow. Mycket nytt. Och riktigt go flow i banan. Ingen träkänning? Nej, det är bara hålla i. Du hörde de skötte pillingen och sånt vara bra? Ja, det var exemplariskt. Hitta var klockret. För det var otroligt trångt mellan spåren här. Ja, det var det. Det är tajt här mellan träden. Men jättebra organisation och organiserat. Ah.
Ah.